Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Den här videon blir en uppföljare kan man säga då till videon vittnesmål från däck 7 som jag la upp här på YouTube i höstas den 11 november 2021. Och i den videon tar jag upp 3 stycken vittnesmål från fören på däck 7 som har med bogvisiret att göra. Ett av de här vittnesmålen kommer från en passagerare som med sin kompis hade gått upp till däck 7 i trapphuset för att sova. Ingen av dem hade bokat någon hytt. Passageraren heter Valters Kikus och är från Lettland och jobbade som polis 1994. Han har förhörts ett antal gånger. Den första gången var den 29 september 1994. I det förhöret säger han bland annat att han ser hur en stor del av fören studsar upp i vågorna. Och han säger också att fartyget dök djupt ner i vågorna och att mycket vatten kom in på fördäcket. Men när det här händer då att fören studsar upp så bildas det en tvärgående öppning i däcket nedanför honom. Och där sprutar det upp vatten och eventuellt sprutar det upp mest vatten på styrbordssidan. Även den 15 november 1994 så förhördes han och där säger han bland annat att det fanns en strålkastare i fören som lyste framåt. Och när visiret steg uppåt så slocknade strålkastaren men den övriga belysningen fungerade. Han säger också att fördäcket blev mörkt när visiret försvann. Men han kan inte säga att visirets rörelser hade kunnat ses från bryggan, men han och hans kompis diskuterade om visiret hade rörts på sig. I ett senare förhör säger han att han är osäker på om han såg visiret röra på sig. Att det bildades en öppning i däcket var det som fick honom att anta det, alltså att visiret hade öppnat sig. Hans förhör är lite röriga och ibland motsägelsefulla och de har översatts från lettiska handskrivna original bland annat då. Så det är möjligt att det har blivit fel någonstans. Men hur som helst så finns en berättelse från honom med i Henning Wittes bok MS Estonia sänktes. Där berättar Kikus att han såg hur visiret studsade upp några gånger och sedan slets loss och försvann i havet. När jag begärde ut förhören med Kikus så var det just för att hitta det här uttalandet. Men det fanns inte med någonting av det jag fick ut. Men den här utsagan finns även i en artikel från den 27 oktober 1994 i Aftonbladet. Rubriken lyder "Jag såg bogvisiret lossna". Och den rubriken hittade jag i utredningen Efter Estonia i bilaga 1 och det är en utredning från 1996. Det finns många intressanta rubriker i bilagorna men just den där fångade mitt intresse så jag tänker att jag lägger en länk till utredning här under om du skulle vilja läsa den själv. Och som du kanske såg på min Instagram så var jag nere på Stadsbiblioteket här för några dagar sedan och gick igenom gamla digitaliserade tidningar i Kungliga bibliotekets tidningsdatabas. Tyvärr går det inte att titta på det här materialet hemifrån utan man måste befinna sig på ett anslutet bibliotek. Men något som är bra det är att man kan mejla artiklarna som pdf till sig själv, vilket jag gjorde. Jag tror att jag sparade ner nästan 80 artiklar eller någonting sånt där. Men så här stod det i Aftonbladet den 27 oktober 1994. Och det här är ju en del av artikeln då. Valter Kikus satte sig aldrig. Han gick omkring på Estonia och någon gång efter midnatt svensk tid stod han på 7:e däck vid ett av fönstren mot fören. Utanför rasade stormen och Valter Kikus tittade ut över fördäcket. Plötsligt såg han hur bogvisiret slog upp som ett stort gap för att slå igen strax efteråt. Valter Kikus blev vittne till hur bogvisiret öppnades och återstängdes flera gånger. I förhör efter olyckan har han berättat: "Jag hade sett visiret öppnas och stängas några gånger när det plötsligt slets loss från det ena fästet på sidan. Visiret vreds mot bordläggningen och strax efteråt lossnade det och försvann ner i havet." Från platsen på 7:e däck var det fullt möjligt för Valter Kikus att se större delen av bogvisiret. Och när det slog upp borde det även ha upptäckts av officerarna på bryggan högre upp. Det här är ju ett mycket intressant vittnesmål. Ser man det bara så här så stödjer ju det den officiella teorin om hur visiret lossnade. Alltså att det öppnades uppåt av vågorna och att gångjärnen var det sista att bryta sönder då innan visiret föll framåt och drog med sig rampen. Men som sagt, Kikus förhör är lite röriga så det kan vara svårt att säga vad som stämmer och inte stämmer. Då kan man ju med säkerhet säga att han såg att någonting hände med visiret. Hans plats på 7:e däck var ett av de bästa ställena att stå på för att se bogvisiret. Klart bättre än bryggan. I sina förhör har han sagt att han noterade en kraftig smäll och det var då han tittade ut genom fönstren som vette ut mot fördäcket och då ska han ha sett hur visiret rörde sig. Just det här vittnesmålet valde kommissionen att inte offentliggöra förrän man hade undersökt det närmare. Och det finns ett problem med det och det är det problemet som jag nämnde i förra videon och det är att hans tidsangivelser inte kan vara riktiga. Enligt Kikus skulle detta ha hänt någon gång mellan 00:20 eller kanske 01:20. Och det är ju ungefär samma tid som nödropet skickas och så här i efterhand så vet vi ju att slagsidan inträffade redan 01:02 då på ett ungefär. Och alltså måste ju bogvisiret redan ha fallit av. Oavsett tiden så är vittnesmålet väldigt intressant som sagt. Han verkar vara den enda som överlevde som har sett att någonting hände med visiret. Och de här skadorna som finns på bogvisiret och på skrovet stödjer ju det han berättar.
Det var som sagt väldigt intressant att läsa den här artikeln då från oktober 1994. Ett tips är att kolla igenom tidningsarkivet på Kungliga biblioteket. Det finns väldigt mycket intressant att läsa där och man kan söka på i princip vad som helst. Så det var allt för dagens video. Nu vet du lite mer om det här vittnet som säger sig ha sett visiret öppnas och vad han såg och vad han har berättat. Tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Vi ses i nästa. Ha det så gott. Hej då.